Kom. Okej. Hej. Hej Ebba. Det här är ett hemligt meddelande till er. Det är så här att vi är inte de du tror att vi är. Vi har blivit utskickade av Säpo. Vi är som i den där CV-serien Umbla. Vi jobbar undercover. Det är så här att du har blivit förföljd av en rånare. Och vi ska skydda dig. Det var därför vi följde med till USA. Det här är min Säpo-kompis. Svenska polis-organisationen. Så när du ser detta så bör du vara rädd. Run for your life. Jag vet inte vad jag sparar nu. Har du stängt av?